Nu ska du få höra berättelsen om Mary Poppins. Du kan själv följa med i din bok. När du hör den här signalen... När du hör den signalen, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Hej på er! Mitt namn är Bert. Jag är vad man kanske kan kalla för en flanör. Jag gör vad som faller mig in. Säljer drakar, sotar skorstenar eller målar tavlor på trottoaren. Idag faller det sig att jag är ett enmansband. Ta och häng med, vet jag! Så här års är London en härlig syn. Då så! Vi befinner oss på Körsbärsvägen. Där borta ligger nummer 17, där familjen Banks bor. För inte så länge sedan hände något ovanligt, men också underbart hemma hos dem. Jag ska berätta hur det gick till. Ni förstår, herr Banks jobbade hela dagarna på en bank. Och fru Banks var fullt upptagen med sina klubbmöten och liknande. Så barnen, Jane och Mikael Banks, var tvungna att ha en barnjungfru, vilket är en person som tar hand om barn. Jane och Mikael hade haft ett flertal, och just den här dagen hade den sista gett sig av sen hon meddelar herr Banks om att se sig om efter någon annan som kunde se efter deras små monster. Jane och Mikael var egentligen inte stygga. Barnjungfrun hade helt enkelt missförstått. Hon trodde att barnen hade sprungit bort när de i själva verket hade följt efter sin drake. Konstapel Jones försökte förklara hur läget var när han hade tagit hem dem. Men barnjungfrun vägrade att lyssna. Så herr och fru Banks var tvungna att hitta en ny barnjungfru genom att sätta in en annons i tidningen efter någon bestämd och förnuftig. Självklart hade Jane och Mikael sin egen uppfattning om vilken sorts person de ville ha till barnjungfru. Och för att hjälpa sin far skrev de en egen annons åt honom. Sökes en barnjungfru, bör ha ett glatt humör, rosiga kinder och måste kunna leka. När herr Banks såg barnens annons kallade han den strunt och dumheter. Rev sönder den och kastade den i öppna spisen och skrev en egen annons. Men senare samma natt blåste en underlig vindil ner i skorstenen hos herr Banks och tog med sig bitarna upp i skyn. Nästa morgon, när Jane och Mikael stigit upp, såg de från sitt fönster en kö med barnjungfrur som ringlade sig runt hörnet. Alla väntade de på att släppas in av herr Banks. Det var verkligen en bestämd och förnuftig skara. Inte en rosig kind fanns att se. Jane såg med förfäran på barnjungfrurna. Så begriper inte, Mikael. De ser inte alls ut som vi annonserade efter. Men just då började en vind från öster blåsa. Genom Körsbärsvägen blåste östanvinden och blev allt starkare. Till slut tog den tag i alla bestämda och förnuftiga barnjungfrur, så alla flög sin kos. Innan herr Banks ens visste att de hade varit där, hade var och en av dem försvunnit. Jane och Mikael tittade med förtjusning från barnkammarfönstret. Samtidigt närmade sig en person seglande med östanvinden med ett svart paraply i ena handen mot dem. Åh, titta Mikael! Det är hon, vår barnjungfru! Rosiga kinder och allting! Personen med de rosiga kinderna landade på förstutrappen till nummer 17. Hon marscherade in på momangen och sa... Herr Banks, jag är den nya barnjungfrun. Och innan han visste ordet av åkte hon upp för ledstången till barnkammaren. Jag heter Mary Poppins, sa hon medan hon tog av sig kappan och hatten. Kom nu barn, vi börjar med en lek som heter städa upp i barnkammaren. Jane tyckte inte att det lät något vidare. Är det verkligen en lek, Mary Poppins? Det kommer helt an på er ståndpunkt. Ni förstår... I varje jobb som finns till hands finns det ett russin gömt någonstans. Och när vi hittat det blir allt en lek. Lite socker i botten så går medicinen ner. Går medicinen ner, går medicinen ner. Lite socker i botten så går medicinen ner. Och den smakar bara mer. I varje jobb som finns till hands finns det ett russin gömt någonstans.
Och när vi hittat det blir allt en lek. Vad än det är som ska bli gjort, så går det liksom smort, så lätt, så glatt. Ja, det är tydligt att Mary Poppins knäppte med fingrarna och mycket riktigt blev städa upp i barnkammaren ett skojetrolleri. Leksaker plockade undan sig själva, sängar bäddade sig själva, kläder hängde upp sig själva och snart var det snyggt och prydligt i barnkammaren. Barnen var hänförda. Du är fantastisk, Mary Poppins! Självklart. Och nu måste ni säng, för imorgon ska vi ta en utflykt i parken. Dagen därpå följde sig att jag var trottoarkonstnär och höll på att måla tavlor med krita när jag tittade upp och såg Mary Poppins med barnen. Ni kan skatta er lyckliga barn. När ni är med Mary Poppins händer det alltid något magiskt. Hur skulle det vara med ett trolleri här och nu, Mary Poppins? Det är ingen som tittar. Nå, måste vi så måste vi. Ställ er på en rad nu och hoppa! Plötsligt befann vi oss inuti en av mina trottoarmålningar, på en marknad. Alla fyra åkte vid karusell. Sen tog Mary Poppins sin häst och red av karusellen, och vi andra följde efter. Vi deltog i en rävjakt och var med på en hästkapplöpning. Ja, vi hade det alla tiders. På kvällen när Mary Poppins stoppade om barnen hade Jane en önskan. Och det var den roligaste dagen vi har haft, Mary Poppins. Lova att du aldrig lämnar oss. Det skulle vara ett pepparkakslöfte. Lätt att göra, lätt att bryta. Jag stannar tills vinden vänder. Sov nu. Imorgon ska ni på utflykt till banken med er far där han arbetar. Jane och Mikael blev förvånade. Är det säkert? Far har aldrig tagit med oss någonstans förut. Förvisso hade han inte varit särskilt nöjd med Mary Poppins efter att ha fått höra om barnens senaste äventyr. Hör nu, Mary Poppins. Barnens utflykter borde vara sakliga och bildande. Det höll Mary Poppins med om. Jag förstår precis vad ni menar, herr Banks. Barnen kommer att följa med er imorgon. Tidigt nästa morgon begav sig barnen till banken med sin far. Mikael hade tagit med sig några slantar för att köpa fågelmat, men det ville herr Banks inte höra talas om. Du ska sätta in dina pengar på banken där de kan växa. Ge mig dem. Helt plötsligt var det inte lika roligt att vara på utflykt med sin far. Barnen lossade sig från hans grepp, sprang sin väg och villade bort sig. Det var tur att de sprang på mig. Den dagen följde sig att jag var sotare. Barnen var glada att se mig, men de var fortfarande upprörda. Åh, Bert! Far försökte ta Mikaels pengar! Han tycker inte alls om oss! Men då talade jag dem till rätta. Er far älskar er oerhört. Det är honom jag tycker synd om. Han sitter varje dag i en hjärtlös bank med pengar som enda sällskap. Det fick dem att tänka om. Jane och Mikael beslutade sig för att be om ursäkt. Kom här nu, sa jag. Jag tar med er hem. Det är min tur att sota skorstenen. Men innan jag ens hann börja med mitt fejande överraskade Mary Poppins oss med att på ett ögonblick svepa upp oss genom skorstenspipan och upp på hustaket. Vi såg ut över Londons takåsar. Vilken skön syn, sa jag. Och det är bara stjärnorna, fåglarna och sotarna som får se den så här. Vi dansade och sjöng och hade ett stort galej. För när man är med Mary Poppins blir allting som ett trolleri. Efter att ha haft ett riktigt hålligång på hustaket kände sig Jane och Mikael bättre till mods och gick raka vägen till sin far. Mikael erbjöd honom sin slant för att sätta in på banken. Herr Banks log. Behåll dina pengar, Mikael. Jag gjorde bara vad jag trodde var bäst för er. Men jag inser nu att pengar inte är allt. I din ålder är lek och skoj minst lika viktigt. Från och med nu ska jag tillbringa mycket mer tid med er. Herr Banks gav barnen en kram och gick iväg för att göra en drake åt dem. För första gången på länge gick hela familjen Banks till parken. De flög drake och stortrivdes.
Vinden hade vänt och alla ville bara ut och flyga drake. Jag var den enda som märkte att Mary Poppins seglade iväg med västanvinden. Adjö Mary Poppins, vinkade jag. Kom snart tillbaka. Superoptimopsis, topp i pang, fenomenalis. Själva ordet låter kanske rätt så infernaliskt, men säg ut det högt och klart så lyser det bengaliskt. Superoptimopsis, topp i pang, fenomenalis. Jag sa det knappt ett knäpp som barn, av blyget var jag stum. Min pappa sa, vem bråste på som är så trög och dum? Men en dag lite längre fram sa jag mitt första ord. Det var det längsta ord som hörts på denna runda jord. Åh, superoptimoptis, topp i pang, fenomenalis. Själva ordet låter kanske rätt så infernaliskt, men säg ut det högt och klart så lyser det bengaliskt. Superoptimoptis, topp i pang, fenomenalis. Amdililililamdilu, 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 amdililililamdilu. Jag reste hela världen runt och träffade mycket folk. Jag fann att på mitt långa ord behövdes ingen tolk. Av första rå av rajor bjöds jag på en aperitif. Först sa de sitt, sen sa jag mitt och sen var saken biff. Superoptimoptis, topp i pang, fenomenalis. Själva ordet låter kanske rätt så infernaliskt, men säg ut det högt och klart så lyser det bengaliskt. Superoptimoptis, topp i pang, fenomenalis.